Hej, det är onsdag idag och solen skiner och det är snö. Det har lagt sig. Jag är inte jätteglad, men vad fan ska man göra? Man kan inte styra över vädret, det är jävligt synd. Men tänk så mycket bråk det hade blivit om alla i världen kunde styra vädret. Här är min skapelse. Men i alla fall, jag ska ner till gymmet nu. Klockan är strax så 8:50. Och ska bara ta mig en liten runda där nere. Sen om jag stannar där i en timme eller vad jag gör. Alltså det kvittar. Men jag tänkte faktiskt vlogga ute. Men det är svinkallt. Det är minus. Jag har kollat upp. Jag vet inte hur många minus det är. Men 1 till 2 minusgrader. Så att det är vinterjackan idag igen. Så jag känner liksom att ja. Men vi ses hemma sen. Lite mer uppdatering. För jag har problem med mitt högra knä. Jag tränar ju i måndags måste det bli. Jag fick träningsvärk igår. Så det har ju gjort någon nytta fast jag stretchade faktiskt. Och mitt knä vill inte ge med sig. Så jag måste ner och träna så det liksom inte gör ont längre. Men vi ses senare. Hemma tillbaka. Nu ska jag i min checklista här. Jag har tränat, check. Jag har duschat, check. Jag har ätit brunch, check. Nu ska jag bara ta det lugnt och njuta. Och jag är så nöjd. Jag är så nöjd av att jag gick ner och tränade. Alltså jag kan inte förklara känslan. Det går inte. Jag är bara wow, så nöjd av att jag gick ner och tränade. Jag har gått till Lund brunch och nu ska jag faktiskt sätta mig i mitt stora rum. Ingenting jag ska ta med mig. Nej, mer än telefonen. Och bara chilla. Jag ska ta fram min soffplatta också så jag ska kolla igenom den på TVn helt enkelt. Och jag blev jätte. Oh, jag har kaffe. Jag måste hämta kaffet. Jättesugen på den här. Jag fick den ut min kontaktperson. Tack för den. Och den ska jag unna mig idag. Jag åt banan och yoghurt och knäckebröd och banan igår. Till kvällsmiddag i och med att vi åt tidig middag igår. Vi åt vid 3. Jag brukar äta 5-6. Så jag bara behövde någonting där på kvällen helt enkelt. Men jag var hungrig eller sugen på mat när jag gick och la mig. Men jag somnade faktiskt ifrån det. Det var så nice. Det händer inget mer idag. Mer än att jag ska bara vila och chilla och njuta av dagen att jag har gått ner och tränat. Förlåt att jag tjatar, men jag har gått ner och tränat. Ja, jag ska gå in på en hemsida också på surfplattan fyndik.se. Jävlar, vi var inne om igår och kollade. Och då, jag sa det, jag måste logga ut härifrån, eller logga ut härifrån. För liksom, jag kommer fastna. Det var så mycket grejer och tillbehör och skal och jag vet inte vad till denna telefon jag har, iPhone 6. Fy, det var livsfarligt. Jag kommer att sitta där och drömma och det var iPhone-lurar, alltså iPhone-lurar. Alltså jag vet, 80 spänn. Alltså jag hade lätt köpt dem om jag hade behövt, men det behöver jag inte. Jag har ett par här inne, ett par i köket, ett par i jackan. Det är de 3 jag har. Och använder nästan alla också på ett eller annat sätt. I alla fall, nu ska jag njuta av dagen. Vi ses imorgon. God eftermiddag, det är torsdag. Och jag har tvättat, jag har plockat undan, jag har kört en diskmaskin här inne. Jag kollade igenom all min tvätt jag kunde hitta i lägenheten. Jag hade sängkläder i stora rummet på golvet som jag har nere i källaren. Jag har inte tvättat det på grund av att det var en jädrans stort en jorda för att jag hade inte fått plats. Och jag har inte plats att torka det här hemma heller. Jag har fått hänga upp tvätt här uppe för att det inte fick plats. Det var faktiskt ganska viktiga grejer jag fick upp och det är faktiskt mina boxershorts.
Det känns som att någon tar mina grejer fortfarande ner från källaren och ändå så låser jag dörren med hängelås. Och jag känner nu att jag har tagit linnet på ut och in här. Jag känner. Men i alla fall, nu är klockan 2. Det är 2 timmar och 10 minuter tills jag ska starta om fläkten nere i källaren. Så jag ska lägga mig ner och ta min powernap. Om jag sover i 2 timmar, då gör jag det. Och då behöver kroppen göra det. Jag är helt slut. Jag är så trött i huvudet. Men jag har gjort saker. Jag har inte bara skitit i det som jag har gjort 2 dagar i rad nu faktiskt. Men jag är så här. Jag är denna personen. Jag har bott här i 4 år nu. Jag har försökt anstränga mig. Och jag vill dammsuga. Jag vill ha det snyggt runt omkring mig. För jag mår mycket bättre. Men kroppen orkar inte just nu. Och då måste man försöka lyssna till det. Jag tjatar jättemycket om detta. Jag ber väldigt mycket om ursäkt. Men att jag vill ändå förklara mig varför det är så här. Och det ska man egentligen inte behöva göra. Men jag har mitt handikapp, jag har gått ner i depression, jag ligger ju där hela tiden och svävar, antingen faller jag ner eller så är det ju bra. Och jag ska försöka träna som imorgon och lite så faktiskt. Så det ska bli skönt. Och det har snöat hela dagen. Hela dagen, jag vet inte vilken tid det börjar, men jag var uppe 9. Alltså helt sjukt. Igår och idag hade jag sovmorgon, ingen klocka. Ingen klocka alls. Och ändå så vaknar jag 8:50, både igår och idag. Jag kunde ha sovit 10. Herregud. Oh my god. Jag har ingen sovmorgon imorgon, vad jag vet. Men jag kommer ju ta en powernap och sen ska jag till pappa på eftermiddag. Klockan är 2 nu så att jag ska ju vara där 3-4 någonting. Imorgon då alltså. Och sen ska jag bara chilla där och bara vara helt enkelt. Så jag ska träna och käka lite och sen käka lunch här hemma faktiskt. Det ska jag faktiskt göra. Så jag vill nu träna tidigt imorgon för att kunna äta lunch. Och sen middag hemma hos dem. Det blir faktiskt kalkon som det brukar bli. Det är så gott. Men det är så att de bjuder in klockan 12. Jag kan inte vara där 12 till 8. Jag kommer inte orka med det psykiskt. Och det har jag sagt till pappa. Inga problem. Så det var så skönt. Nu ska jag ta min powernap. Och det händer inte mer idag mer än att jag ska äta schnitzel. Jag vet inte om jag har någon tillbehör till. Men det ska bli väldigt gott i alla fall. Så vi ses imorgon. Som vanligt och ha det bra!